Tjenare! Idag är vi ute i skogen på en liten promenad. Tänkte äta lite lunch. Idag blir det en torskgryta med soltorkade tomater och ris. Krämig sådan. Låter det spännande? Häng med! Där. Då sätter vi vattnet på elden där. Ska äta idag då torsken med soltorkade tomater. Hur jag gjorde den kommer ett klipp här. We'll be right back.
Så där. Då kokar vattnet. Ska vi ha i det i den här. Jag vet ni sen innan att vi brukar hälla på så det når upp till ytan och lite till. Så det täcker och lite till, kanske man säger. Ja, men det ser nog bra ut. Tömmer vi ur lite luft. Skakar vi lite så allting blandar sig. Varmt är det också. Ta ut lite luft till här. Så. 10 minuter brukar vara bra. Men torsken är lite svår att få mjuk. Vi kör en kvart cirka. Så vi lägger den i ryggsäcken. Så håller den värmen lite. Så får jag dricka lite kaffe under tiden. Det blir nog bra. Lite ostadigt här. Härligt. Solen var fram alldeles nyss med, men den försvann igen. Men en väldigt fin dag ändå. Nollgradigt. Men ja, väldigt trevligt. Ja, herregud vad gött. Där. Får jag sitta här vid elden här och mysa lite och dricka lite kaffe medan jag väntar på maten. Hej på er! Åh, vilken god värme det blir ur den här lilla boxen. Ja, fantastiskt. Så där, nu har det gått en 12 minuter ungefär. Tycker det känns färdigt. Det känns inte som några hårda bitar. Jag vill inte vänta för länge heller för då blir det ju kallt. Då tänkte jag vi häller upp det på tallrik med så. Så ni ser lite mer hur det ser ut. Ja, det luktar ju fisk i alla fall. Mm. Det ser ljuvligt ut. Då ska vi prova. Ja, helt klart kunde fisken ha ett par minuter till, men ja, funkar perfekt. Mm. Ja, mycket bra. Det här var faktiskt en riktig höjdare. Den ska jag med på nästa äventyr. Bara smaka på en tomat här, men. Mm. Jag hade ju 20 gram tomater i receptet där. Man kan öka på det lite för att det kunde man nog ha lite till. Det satte inte så himla mycket smak som jag hade tänkt mig. Kan vi öka till 30 istället. Mm.
Och om man vill ha lite mer knorr på det här så kan man ju krydda det på lite annat sätt också om man vill. Kan man ju ha i lite dill också och så. Men då smakar ju alla fiskrätter likadant. Det blir inte roligt. Jag tycker det är godare så här. Nu känner man lite eftersmak utav citronpepparn med. Det är gott. Mycket bra rätt. Ja. Då ska jag fortsätta och äta lite. Sen tar jag en promenad. Så där. Då börjar den här lilla filmen gå mot sitt slut. Ja, väldigt god mat det får jag säga. Ni som gillar fisk, prova det receptet. Det kan jag rekommendera. Ska man garanterat ta med sig ute på vandringen. Ja. Och se. Ni som gillar detta, som inte är prenumeranter, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och alla andra, och även ni andra då, en tumme upp. Det betyder mycket för mig. Och det är svårt att gå och prata i kameran samtidigt. Fantastiskt. Men här... vinterlandskapet. Det är ju inte så ofta vi har det här nere hos oss. Inte så här många dagar som det har varit nu. Men nu är det på väg att töja bort igen. Ja, så får vi se vad det blir. Vi hittar på i nästa film. Håll utkik. Jag garanterar, det kommer fler filmer. Även om det är lite sisådär med utläggningsdagarna. Men jag ska försöka få bättre kontinuitet. Så... ja, tackar vi för idag. Oj! Det är halt.